kvar i det örat. Jag kan inte hålla mig. Det går så här hur bra som helst ut. Man hostar ibland. Det säger bara klia i halsen. Igen. Det känns jättestört. Det är en viss punkt i örat. Bra. Det är ingen. Skitsamma. Var den? Det är så jobbigt. Gör det igen. Hosta då. Nej. Oj. Känner jag ska vara diskret på kvällen då. Ja, jag ska... Okej, jag sluta.